Jag heter Jessica Bergman och jag är född och uppvuxen i Jo. Jag flyttade tillbaka till Jo av många olika anledningar, men jag finner en stor trygghet i att bo i Jo. Ja, vi är väldigt förtjusta i Jo stadspark där man både kan ha picknick eller spela tennis eller kanske spela minigolf eller bara promenera ut med Vättern. Det är lätt att bo i Jo för att det är gångavstånd till det mesta eller cykelavstånd. Jag ser ingen bättre plats för mig och min familj att bo på. Man blir liksom varm i hjärtat på riktigt om man bara står och tänker så här, här bor jag, det här är mitt. Ja, det är faktiskt väldigt fint. Den känslan kommer jag aldrig kunna få någon annanstans. Här hör jag hemma.